Hej! Vad är det som gör att personer på autismspektrat kan bli extra vassa systemutvecklare? Den frågan ska jag besvara. Jag ska också berätta lite om Asperger och autism, vilka styrkor som medföljer och vilka utmaningar som också kan medfölja. Och vilka lösningar som finns för att få bästa möjliga output. Sara Sadangani heter jag och jag jobbar som konsultchef på Unicus. Unicus är ett IT-konsultbolag inom systemutveckling. Vi levererar tjänster inom programmering, testautomatisering och kvalitetssäkring. Det som är unikt med Unicus är att alla våra konsulter har Asperger. Det följer väldigt många styrkor med Asperger som passar klockrent för våra uppdrag. Innan jag fortsätter och berätta om styrkorna som följer med Asperger så ska jag bara reda ut lite begreppen här när det gäller Asperger och autism. Det är faktiskt så att man inte längre kan få en Asperger-diagnos. Den togs bort för några år sedan, 2015 tror jag det var. Nu får man en diagnos på autismspektrat. Asperger är en del av autismspektrat numera. Och det är den del där man har normal till hög eller väldigt hög begåvning. Jag kommer kanske växla lite mellan autism och Asperger, men nu vet ni i alla fall vad jag menar. Ja, så tillbaka till styrkorna. Vad är det då för styrkor som följer med Asperger? Om man har diagnosen så är man också väldigt noggrann. Man är ofta väldigt analytisk, har förmåga att se detaljer, se mönster. Man är väldigt strukturerad. Man kan jobba repetitivt, är väldigt uthållig. Och man gör saker lika noga när man gör det för 1000:e gången som när man gör det för första gången. Man är också väldigt ärlig och lojal. Det är också uppskattade egenskaper av en arbetsgivare. Men alla de andra styrkorna passar väldigt, väldigt väl för att jobba med utveckling och test. Som ni kanske förstår. Det är också vanligt att man har ett specialintresse där man kan typ allt. Och har man då specialintresset programmering så är man ju väldigt duktig på programmering också. Det man gör mycket av tenderar man ju på att bli duktig på. Så jag kan ju säga att de här styrkorna som jag räknade upp, de kan ju passa för många andra arbetsuppgifter också. Men vi på Unicus har riktat in oss på just systemutveckling. Så våra konsulter har diagnosen plus kunskap och förmågan till att bli duktiga inom systemutveckling. Det som är så sjukt, det är att trots att man har eftertraktade egenskaper, man har viljan och förmågan att göra ett bra jobb, så är det så mycket som 70% som är arbetslösa. Det är ett enormt resursslöseri. Och det är just det som är Unicus affärsidé. Att dra nytta av styrkorna och lösa den här samhällsutmaningen som det innebär. Att så många går arbetslösa trots att de har både vilja och förmåga att bidra. Varför är då arbetslösheten så stor bland personer med just Asperger? En förklaring är att med diagnosen följer också en extrem ärlighet och att man tolkar bokstavligt. Det här gör att när en person med Asperger tittar bland annonser
och läser alla krav i annonsen, så kanske man tickar 8 av 10 av boxarna och känner att nej, men då kan jag inte söka för jag uppfyller inte alla kraven. Så redan där har man ju tappat många som inte ens söker. Sen så naturligtvis så kommer en del då kanske söka i alla fall. Och där kommer man till den traditionella intervjusituationen. Den är inte heller perfekt för en person med Asperger. I intervjusituationen så förväntas man köra lite small talk i början. Prata lite om väder och vind och kanske vad man gjorde i helgen, vad man har för intressen. Eller ja, att chitchatta, det är inte våra konsulters favoritsysselsättning. Man pratar gärna om arbetsuppgifter, man är väldigt målorienterad och uppgiftsorienterad. Men att prata om ditt och datt, där flyter liksom inte riktigt samtalet. Sen i rekryteringssammanhang så har vi också den här faktorn av transparens. Om man berättar att man har diagnos, kommer då rekryteraren att vilja anställa mig? Om man inte berättar, då finns ju å andra sidan en risk att rekryteraren sitter tänker att det är någonting, men kan inte riktigt sätta fingret på vad. Men väljer bort kandidaten för att det var någonting. Så det där är orsaker till att personer med Asperger är arbetslösa i alldeles för stor utsträckning. Både annonserna och intervjuprocessen. Ja, jag har pratat om styrkorna som följer. Jag skulle dra lite annan fakta om Asperger också, så ni får det med er. Bara 1-2% av befolkningen worldwide är på diagnosen. Eller har diagnosen, är på spektrat. Och det är så i Sverige och det är så i resten av världen också. Sen så skiljer det lite hur mycket man diagnostiserar. 70% är arbetslösa i Europa och i Sverige också. Det skiljer lite upp till 90% i vissa länder. Och Asperger är ingen sjukdom, utan det är ett annorlunda sätt att uppleva världen, kan man säga. Man kan jämföra till datorvärlden, olika operativsystem som Mac och Windows. Det finns många kända personer som befinner sig eller har varit på, eller sägs ha varit på spektrat, som Greta Thunberg, Bill Gates, Steven Spielberg, har vi med Albert Einstein, Isaac Newton, Elon Musk. Det finns många fler män som har diagnos. Anledningen till det är oklar. Det kan vara ärftliga faktorer. Det kan också vara så att diagnoskriterierna är utformade på manligt beteende. Faktum är att andelen kvinnor med diagnos håller på att öka. Ja, så vad är då de vanligaste utmaningarna och hur är det egentligen en utmaning, eller kan man komma runt dem? Det rör sig ofta om 3 huvudområden. 1. Social samspel och kommunikation. 2. Kring sinnesintryck. Och 3. Kring det oskrivna. Det som står mellan raderna. Men i rätt miljö så blir inte det här några större problem. Jag ska förklara lite mer. Nummer 1 då, kring det socialt samspel och kommunikation. Som jag var inne på tidigare kring intervjusituationen, så är det den mer spontana sociala kommunikationen som kan upplevas problematiskt. När det gäller att kommunicera kring en arbetsuppgift
så är det inga problem. Så lösningen på det här kan ju vara ganska enkel. Men dels att man är transparent och berättar att man tycker att det är jobbigt i så här mingelsituationer eller sociala situationer. Och sen från arbetsgivarens håll så är det kanske inte nödvändigt att delta på middagar, luncher eller AVs eller andra sådana här mingelsammanhang. Kring sinnesintryck då. Det är ju egentligen att man har svårt att filtrera sinnesintryck. Man tar in allt. Och det är väl inget problem i sig, det är bara det att det tar energi. Så att en arbetsplats där det är mycket ljud och synintryck tar energi. Till förmån från annat då. Men man kan ganska enkelt komma runt det här med att ha hörlurar som stänger ute ljud och kanske tillåta att man sitter med keps och solbrillor. Det kan vara en lösning om ljuset är väldigt irriterande. Sen flexibla arbetstider kan ju hjälpa något enormt. Att inte behöva resa mitt i rusningstrafik underlättar. Så att man inte är uttröttad redan när man kommer till jobbet. Dessutom så har ju pandemin visat att det går ganska bra att jobba hemma också. Så att få göra det några dagar kan vara ett sätt att spara energi. Sen det här nummer 3 kring oskrivna regler. Och det som sägs mellan raderna, det kan vara utmanande för en person med Asperger. Och lösningen, det är att vara tydlig. Säg det du menar och mena det du säger. Svara på frågorna när, var, hur, med vem och varför. Svarar du på de frågorna, ja då är du också tydlig. Och vi får faktiskt höra av flera av våra kunder att sen de tog in en person med Asperger i sitt team så har cheferna har tänkt på att vara mer tydliga gentemot vår konsult och också varit mer tydliga gentemot hela teamet. Och då har de fått hela teamet till att prestera bättre. Så det är ju inte bara personer med Asperger som mår bra av att ha tydlighet. Ja, vad är då främsta fördelarna med att ha en person med Asperger i sitt team? Ja, dels att man får tillgång till de här skillsen. Någon som orkar jobba repetitivt eller någon som är extremt analytisk etc. Förra veckan så fick jag höra av vår kund 3, mobiloperatören, att vår konsult är enormt uppskattad för sitt arbete. Han har en förmåga som ingen annan att köta på och han är extremt uthållig. Ibland jobbar han då med manuella stickprov. Och vår kund sa det att vi andra vi åker göra typ 7 stickprov. Sen, medan han kan göra 700. Som ett exempel. Han ger sig liksom, men han är väldigt, väldigt nitisk och upptäcker också felen. Fast han måste gå igenom en massa data. Sen kompenserar han teamet på många andra uppgifter. När saker som inte de gärna vill göra, det gillar han. Så det blir ett väldigt bra komplement. Och liknande hör jag ofta av våra kunder. Vattenfall sa här förleden att vår konsult där, hon är som att trycka på start på en maskin. Och hon är liksom helt felfritt och gör det hon ska och liksom väldigt strukturerat och utan fel.
Ja, nu undrar jag, hur har ni det på er arbetsplats? Är ni öppna för olikheter? Och ja, hur tänker ni när ni rekryterar eller när ni tar in någon i ert team? Hur viktigt är det att följa mallen, eller kan man få vara lite annorlunda och ändå ha andra kvaliteter att bidra med?